Jo, jag ska prata om framtidens hållbara affärsmodeller. Och det första som slog mig när jag satt och tänkte på igår, vad jag ska prata om idag, är att jag ska inte prata om framtidens hållbara affärsmodeller. Jag ska prata om dagens hållbara affärsmodeller. För det som är problemet idag, om man tittar på hur företag tänker och hur man jobbar, det är att man lever i en verklighet som är lite föråldrad, skulle jag säga. En del av er kanske har hört Hans Rosling, den här professor från Karolinska. Han är nu ute och pratar om att vi har inte förstått utvecklingen i världen. Vi ligger nu 20 år efter. Det är precis samma sak för företagen. Faktiskt lite grann av samma orsaker också. Vi ligger 20 år efter i vår världsbild. Så jag kommer att prata om dagens hållbara affärsmodeller. Det är bara att 90% av företagen är inte där. För de lever fortfarande i förflutna. Så det är det som är temat idag. Om jag ska säga någonting om mig själv, om Goodpoint så är jag ett konsultföretag. Vi jobbar med hållbar affärsutveckling och har gjort det i 30 år, drygt. Själv har jag jobbat i 20 år som konsult med det här inom lite olika konsultbolag de senaste 8 åren med Goodpoint. Och vår idé kan man säga, det är att ett ansvarstagande företag som verkligen förstår vad man kan ta ansvar för och gör det på ett bra sätt också får ett ökat förtroende hos sin omvärld. Och det ökade förtroendet avspeglar sig att man får ett starkare varumärke och man kan också öka sin lönsamhet på sikt. Den långsiktiga lönsamheten, det är liksom vår affärsidé som vi då får en del kunder med oss på den resan att jobba med sitt ansvarstagande och därmed bli mer hållbara. Jag ska börja med en liten historia. Jag var för några år sedan och höll en hel dag med ett företag som tillverkar sådana här diskmaskinmedel för restauranger och storhushåll. Och de hade länge brottats med frågan, ska vi satsa mer på miljöfrågan och bli hållbara? Är det någonting som våra kunder efterfrågar? Har vi någon glädje utav det? Och de hade en VD som var starkt övertygad och drev det här att de måste bli mer hållbara. Tillbringade en hel dag med ledningen i företaget och pratade. Och man kan säga att det var en ganska hög stämning fram till den punkt när killen som var försäljningschef ställde sig upp och sa så här att, men man måste förstå att våra största kunder, det är ju alla såna här pizzarestauranger, pizzerierna. Och han killen som har en pizzeria, han skiter i det här med miljöfrågorna. Det enda han bryr sig om det är att få ihop till mycket pengar för att köpa en fet marsa. Det är liksom det enda som är hans vision. Och någonstans där så blir det lite grann så att stämningen sjönk. Att, ja men okej, okay, vad ska vi göra med det här med hållbarhet? Och liksom, vi får inte avsättning för det. Men sen så i somras när det var en av de varma dagarna så var jag på min lokala pizzeria, Tallkrogen där jag bor. Och pratade med Omar som är en av dem som driver pizzerian. Och snackade med honom och frågade vad hade han för bekymmer? Vad var det för frågor som han liksom jobbar med nu? Och han sa att det som han tänkte mest på just det var klimatfrågan. För han sa att det, så här varmt ska det inte vara i Sverige. Det är helt galet. Och han har varit hemma i Turkiet då tidigare i februari. Han sa att där var det också helt ur led. Det var vårväder när det skulle vara vinter. Det var liksom helt. Han sa att det här, han har funderat på det senaste året och han har sett en dokumentär också på BBC som visar att det här var ett riktigt stort problem. Så det var hans största bekymmer just nu. Och någonstans tänkte jag tillbaka just på det här. Man står med det här företaget då, som var så övertygad om att Omar och hans kompisar, de bryr sig bara om sin marsa. Det är inte så längre. Man behöver inse att det händer väldigt mycket i världen. Väldigt många människor har fått nya insikter och det gäller att hänga med på det. Jag möter väldigt många företag och företagsledningar inte min som inte riktigt är med i matchen. För de lever kvar hur det var för 20 år sedan och 30 år sedan. Där de här med de globala frågorna och hållbarhetsfrågorna inte var så betydelsefulla. Idag kan jag säga att man ska inte ha några som helst fördomar om vad folk tycker och tänker när det gäller hållbarhet. För det finns väldigt många som är väldigt mycket mer engagerade än vad man tror. Helt oväntade personer också. Jag har två saker att ta upp. Två liksom grundorsaker till varför hållbarhetsfrågorna är viktiga. Jag ska bara snabbt ta dem och sen komma in mer på hur det funkar liksom och varför de är viktiga. Den första frågan, det är det här med att vi har nått gränsen med hur mycket naturresurser vi kan ta ut på jorden. Det känner ni väl till. Det här är den här bilden som Johan Rockström, den här svenska forskaren och hans kollegor tagit fram över de här kritiska gränserna och visar liksom hur vi har nått dem på flera områden. Till exempel vad är det klimatfrågan. Vi har gått över den gräns när det går att liksom återställa och få tillbaka det som det var. Nu handlar det bara om att försöka minimera konsekvenserna. Kvävecykelns sammanhang och biologisk mångfald.
Där är vi långt över den gräns som är möjlig. Då handlar det mycket om att också hantera de förändringar som sker, till exempel i klimatet, att kunna anpassa oss till höga vattenflöden, hus som spolas bort som händer just nu i Norge till exempel, stormar som fäller skogar och så vidare. Det är en stor del av det vi måste göra. Det är redan där, apropå framtiden. Klimatförändringarna är här och nu. Så det är den första grundorsaken, de stora miljöproblemen och växande problemen vi har. Den andra grundorsaken till varför hållbarhet är viktigt för företag och påverkar företag. Det är globaliseringen och effekterna av det faktum att vi lever i en global värld. Därför att den här killen som står och håller upp och skyltar om Apple, han jobbar inte på Apple. Han är anställd hos en underleverantör till Apple, eller kanske till och med en underleverantör till en underleverantör i Kina. Men han fattar ju, och alla andra där fattar, att ska de få en förändring till stånd vad gäller sina arbetsvillkor, så är det ingen idé att klaga på kinesiska regeringen. Men de kommer inte att lyssna särskilt mycket på dem. Däremot, om man håller upp en sån här skylt och den kommer ut på YouTube och kommer i amerikanska nyheter, blir det jädra liv. Och då sätter Apple igång och sparkar på sin leverantör som sparkar på sina leverantörer och så får han bättre arbetsvillkor. Och så ser det ut. Och folk är ju inte dummare runt om i världen än att de hajar detta. Och att man väldigt medvetet nu jobbar med att påverka framförallt de här stora företagen, sådana som IKEA och Hennes & Mauritz, Apple, McDonalds, Coca-Cola, alla de här stora företagen som i sin tur får sparka på sina leverantörer, underleverantörer och så vidare. Och det påverkar företag idag mycket mer än vad de flesta riktigt anar. För det är inte så många som har sådana stora starka varumärken som möter det direkt. De flesta möter det indirekt, det är att det trillar ner en massa krav från olika håll. Och man fattar inte riktigt hur det hänger ihop. Men den effekten påverkar företag egentligen ännu mer än de direkta effekterna utav miljöförstöring och klimatfrågan. Den här effekten av globalisering. Så de två effekterna tillsammans är det som bildar så att säga ramverket och kraven på varför hållbarhet är viktigt idag för företag. Och man kan också säga att konsekvensen är att man idag behöver jobba med två saker. Man behöver jobba med att minimera riskerna och att öka möjligheterna. Och jag skulle nog säga lite grovt att det finns en 80-20-regel. 80% av det hållbarhetsarbetet som bedrivs idag inom företag är riskdrivet. Ja, men det är där vi ser idag de stora ekonomiska konsekvenserna. Jag kommer strax in på hur det hänger ihop. 20% är drivet utav affärsmöjligheter. Men det håller på, tror jag, att svänga mot att det blir mer drivet av affärsmöjligheter och på sikt lite mindre drivet av risk när man har lärt sig att hantera de här riskerna. Så blir det en bättre balans. Men just nu så är det ganska obalanserat. Det är väldigt mycket riskfrågor som är i fokus. Och för att ta det här med riskfrågorna då, tänkte jag visa med ett enkelt exempel på hur det funkar. Varför hållbarhetsfrågorna, globaliseringen, är en så stor risk för företag. Det här är en aktiekurs för oljebolaget BP. 10 år tillbaka i tiden. Det är den här blåa linjen, det är BP:s aktiekurs. Och den här övre linjen, det är Standard & Poor's aktieindex över hela amerikanska börsen, New York-börsen. Och tittar man då på det här så ser man att från början så hängde de här ihop ganska väl här från 2005 någonstans. Så liksom har det 2006 så har de hängt väl ihop. Här var den här stora finanskrisen och recessionen. BP och index gick exakt samma, sen gick det upp. Sen så hände den här stora olyckan, den här Deepwater Horizon-olyckan. När BP:s aktiekurs bara sjönk som en sten. Och där ser man hur de tydligt skiljer sig. Och det intressanta är att sen hoppar BP tillbaka lite grann kan man säga. Kursen ökar lite grann. De var ju nästan konkursmässiga ett tag. Man hade befarat att BP skulle kunna gå i konkurs. Men sen ser man vad som har hänt. BP har liksom stått stilla. De går lite fram och tillbaka. Men i stort sett står de stilla på samma ställe. Medan däremot resten av börsen har rört sig uppåt. Och ni fattar vad det här betyder för BP:s aktieägare. Om man hade mycket BP-aktier och inte hann sälja. Man har på 10 år med BP-aktier förlorat 30% drygt av värdet av vad det var för 10 år sedan. Medan börsen, ekonomin i övrigt, har ökat med nästan 70% i värde. Så gapet mellan BP:s aktiekurs och börsindex är mycket större idag än vad det var när den här olyckan faktiskt inträffade.
Det innebär att det är en extremt hög kostnad, en extremt hög värdeminskning, en stor förlust för BP. Och den förlusten handlar ju delvis om det här med skadeståndskrav och grejer som man vet att det kommer och man vet inte exakt hur mycket det blir. Och USA, det är dyrt, det är en massa lagstiftning och jag vet inte om det stämtar till höger och vänster. Men det är inte bara det. Det är också att många investerare förlorar tron på att BP har en förmåga att fixa och komma tillbaka. De ser inte att BP riktigt kan hantera de stora utmaningarna står inför. För man har inte förtroende. Och det förtroendekapitalet är en stor del av förklaringen till varför ett företag har en bra aktiekurs. Att investerare och speciella pengar har förtroende för det här bolaget. Det funkar lite så här. Utav BP:s aktiekurs, ett vanligt bolag, deras värde som bolag är ju till en mindre del det här, de här bokförda tillgångarna. En del av en sekulär ekonomi, så ni känner igen den. Så bokförda tillgångar är en liten del av det totala värdet. Det stora värdet här, det man kallar för marknadsvärdet, det hänger ihop med vad omvärlden tror om det här bolaget. Vad man tror att deras lönsamhet kommer vara över tid. Och det påverkas utav sådana här saker, som kvalitetsbrister eller de här stora olyckorna, miljöutsläpp och annat. Förtroendet sänks för företaget när det händer stora så här allvarliga saker, när man ser att de kan inte riktigt, man tappar tron på dem. Och det ökar ju när man känner att de här företagen har koll och de är med i matchen och de tror på. Så det är det här marknadsvärdet som är det man jobbar med egentligen när man jobbar med hållbarhetsfrågor. Försöka se till att man riskminimerar och att det inte sjunker på det sätt som hände för BP. Att man stoppar och förebygger den typen av olyckor. Det olyckliga då ekonomiskt är att det där syns inte i resultaträkningen. Idag så tittar företag väldigt snävt på sin resultaträkning och liksom närmaste kvartalet och närmaste år. Man funderar över, går vi bra eller går vi dåligt? Det här syns inte i resultaträkningen. Det som dyker upp är när man jobbar med förebyggande arbete, det blir en kostnad för resultaträkningen. För man förebygger någonting som kan eventuellt inträffa i framtiden. Så det är lite dilemmat då, när man pedagogiskt ska förklara för en företagsledning varför det är viktigt att jobba med hållbarhet. Man måste se liksom att det handlar om marknadsvärdet, det handlar om balansräkning. Att slå vakt om sin balansräkning och inte bara titta snällt på vad som händer närmaste månaderna och kvartalet och året vad gäller liksom resultatet. Det är viktigt att förstå hur den ekonomiska påverkan funkar när man jobbar med att minska den typen av hållbarhetsrisker. Man kan också se att olika typer av händelser slår väldigt olika på olika företag och olika varumärken. Den här killen känner du kanske igen från TV, Jan Josefsson. Och företag brukar bli lite knäsvaga när han kommer och packar på, för då anar man att det är inte något lik i garderoben här som han nosat upp. Och man kan se att när han nosar upp ett lik i garderoben så slår det olika. Om man tittar på ICA så har de haft den här köttfärsskandalen till exempel, som ni känner till. ICA är ett företag som generellt sett har väldigt högt förtroende. Sen så, för några år sedan, de hade den stora skandalen, de hade satt fel datum på köttfärs i olika ICA-butiker, så det sjönk deras förtroende då, man gör ju sådana förtroendeundersökningar. Så det sjönk liksom till, jag tror det var på en sån undersökning, från att de låg topp 5 eller någonting, så det sjönk till ja, plats 36 eller någonting, någonstans i mitten. Men redan efter ett år var de tillbaka igen på toppen. Därför att folk har förtroende för att ICA tar tag i problemen och åtgärdar det. Det är ett företag som har ett högt förtroende. Så att de klarar av sådana här kriser ganska bra, utan att de påverkas som vi såg med BP nu, så här, med liksom den enorma påverkan som var på dem. Medan McDonalds, som är ett företag, de hade för några år sedan också en sån här kris när Janne Josefsson och company kom och hälsade på. De hade anlitat städbolag som hade då arbetskraft där man inte betalade arbetsgivaravgift, svart arbetskraft. Det var inte bara dem, det var andra bolag i samma bransch som hade precis samma problem. Men McDonalds hängdes ut och man såg att i deras fall så påverkade det väldigt, väldigt negativt och det hänger kvar under väldigt lång tid också. För folk har, så att säga, större fördomar om McDonalds som företag. De har ett sämre förtroende i utgångsläget. För att de är också lite sinnebilden av det här med amerikansk rovkapitalism och annat, rätt eller fel. Det är lite den bild man har, inte minst när man påverkar företag. Och sist men inte minst då Ryanair, som är ett flygbolag som ni väl känner till, som ett jätteintressant exempel. För Ryanair är då Europas största flygbolag nu. De är ett av de mest punktiga flygbolagen. De har aldrig haft någon större olycka. Och ändå ligger de i absoluta botten på sådana här förtroendeundersökningar. Och det är ganska fantastiskt att man lyckas med det. Och det är helt och hållet självförvållat.
De flesta bolag är i alla fall lite smarta, åtminstone genom läpparnas bekännelse att vi jobbar med, vi ställer mot våra kunder och sånt där. Det skiter Ryanair i, kan man säga, eller i alla fall deras vd. Och det ser man hur det påverkar det bolaget. Och jag skulle säga att om de råkar ut för någon stor olycka av något slag, då kommer det bli riktig kris. För de har ingen förtroendekapital att ta. Då kommer liksom alla fördomar besannas om det här bolaget. Eller hur? Så jag skulle säga att vad det handlar om är att ha ett förtroendekapital inbyggt i sitt varumärke. Det är det man skaffar sig när man jobbar med hållbarhetsfrågor. Öka det förtroendekapitalet så att man klarar av en kris. För krisen inträffar alltid. Man kan aldrig försäkra sig mot allting. Det händer alltid grejer mer eller mindre i verksamheten. Och när det väl händer så behöver man ha det här förebyggande arbetet för att klara av det där det händer. Och som sagt, hur det funkar, det är att de här stora varumärkena, typ Coca-Cola och McDonalds och sådana här, de påverkas väldigt mycket av olika frågeställningar och kritik och annat globalt. De måste skydda sitt varumärke som är värt jättemycket pengar. Det är miljarders miljarder i varumärkesvärden för de här bolagen. De sparkar då på sina leverantörer, de sparkar på sina leverantörer och så vidare. Och så ni som kanske känner till företag som finns här i trakten eller jobbar på något sånt, kanske också märker att det kommer krav på att man ska ha olika ISO-system. Det kommer krav på massa saker man ska rapportera om. Hållbarhetsredovisning och annat. Och det är lite den här katten för råttan och råttan på repet effekten som vi ser. För det är inte så många som själva har erfarenhet av att jobba med de här stora varumärkena. Så det är så det funkar. Så det landar som liksom krav från ett företag på sin leverantör. Och kommer ner i leden på det sättet. Och man kan säga att alla de här åtgärderna som man då ska vidta, införa olika typer av ledningssystem, ha miljöpolicy, kvalitetsarbete naturligtvis, ha olika typer av antikorruptionsarbete, revisionsutskott. Det finns ju en mängd olika saker som man kan göra, så att säga, för att försäkra sig mot förtroenderisken. Alla de här systemen funkar som en försäkring. Det är en gigantisk försäkring som man bygger i sin verksamhet, för det går inte att köpa från något försäkringsbolag, man måste göra det själv. Själv försäkra sig. Och det är en kostnad för den försäkringen naturligtvis. Och ett värde utav den försäkringen som är svårt att se, som är svårt att få grepp om. För många upplever bara kostnader, man ser inte så att säga försäkringsvärdet. Men det finns de som har räknat på det. Det finns en amerikansk ekonom som heter Dylan V. Miner som försöker räkna ut vad är värdet utav hållbarhetsarbete som försäkring? Vad är det värt för ett företag? Han tittar på amerikanska bolag, jag har tyvärr inte motsvarande undersökningar på Sverige, men utav de stora börsbolagen i USA, när man tittar i snitt, han tittar då på hur de drabbades utav då börskursfall efter olika typer, olika så här riskhändelser. Och han tittade på hur det skildes mellan de bolag som har ett bra hållbarhetsarbete och de som har ett mindre bra hållbarhetsarbete. Det finns mätningar på det. Så kunde han se att fallet, det förlusten av marknadsvärdet av börskurs var i snitt då 600 miljoner dollar mindre för de bolag som har ett bra hållbarhetsarbete. Det är så mycket det är värt att ha byggt upp, att ha den här försäkringen. Det här är ett snittvärde och liksom det finns ju en enorm spännvidd hur olika företag kan drabbas beroende på vad det är för bransch och vad det är för händelse. Men det säger någonting om att det är stora belopp det handlar om. Bara tänka på de miljarders miljarder som BNP då får stå som de som har kostat för dem och deras aktieägare. Och jag räknar också ut att om man tittar på sannolikheten att det händer en stor så här riskhändelse för ett amerikanskt börsbolag är 2,5%. Så det är inte så ofta det händer. När det väl händer så blir det stort. Men det är motiverat att satsa för dem då 15 miljoner dollar per år för de här börsbolagen i USA i det här förebyggande arbetet. Och jag skulle säga att det är få bolag som satsar de pengarna. Man ser inte så tydligt det här försäkringsvärdet. Och de flesta kan man säga har en otillräcklig försäkring. Det är lite problem för många bolag idag. Försäkringen är för liten i förhållande till vad den borde vara. När det väl händer någonting. För att de flesta delar har inte varit med om att det hänt en sån här stor grej. Det händer inte så ofta som sagt. Men du, en fråga. Ja. Vill du ha det? Ja, kör. BP:s börskurs där. Hur är man andra oljebolag mot index då? Ja, de har gått mycket bättre. Så det är inte så att de andra har liksom följt samma kurva som BP. Sen är det många oljebolag som brottas med olika sådana här liknande problem med oljeutsläpp och annat. Och man kan ju säga att det sägs till exempel att i Afrika, i Nigeria, Nigerdelta, så släpps det ut lika mycket olja varje år som den här Exxon Valdez-katastrofen som var
längre tid tillbaka som Exxon hade. Det är bara att det är ingen som bryr sig för att det inträffar där jämfört med när det händer i USA. Så faktiskt att BP hade lite otur att det hände just i USA. För det ska man också vara medveten om, att det kan hända saker i Ryssland, det kan hända saker i andra hål i världen där folk inte bryr sig lika mycket och kommer inte till allmänt till kännedom på samma sätt. Men man kan säga att BP har drabbats otroligt, därför att BP också, ska man inte glömma, de stod lite grann i bräschen på 90-talet som det mest moderna oljebolaget. De döpte om sig till Beyond Petroleum. De hade en vd som hette John Brown som stod på barrikaden och pratade om att nu skulle BP bli ett modernt energibolag, skulle satsa på förnybar energi. De var Beyond Petroleum. De var lite bättre än alla andra. De var de som först då gick ut och sa också att vi ska inte längre ge pengar till den här lobbygrupperna som pratar mot klimatförändringar, utan vi ska stödja istället de som pratar om förnybar energi. Så BP hade ett högt renommé hos många. Många trodde på BP. Många såg att det här var bolaget som kunde göra skillnad i den här branschen. Och sen så kommer det här. Och inte bara det här. Det har också varit kontroverser kring att de borrar efter olja i Arktis och sånt där. Och det visade sig också när man gjorde en stor haveriutredning av den här olyckan som BP hade. Att allt man hade kommit till, allt man hade publicerat kring sitt arbete, förebyggande arbete, sina jättesnygga riskrapporter och annat, var bara snack. De hade en otroligt dålig kultur. De hade otroligt svagt förankrade värderingar i verksamheten. Det var bara snack. Så i BP:s fall skulle jag säga att det är också frågan om när de har blåst upp ett image av sig själva som inte alls stämmer med verkligheten. För där drabbas de nog hårdare än många andra. För har man inte den imagen så att säga och satt upp som de har gjort och pratat så mycket, så blir ju fallhöjden något lägre. Så jag tror att just BP är lite speciella också på det sättet. Att det har varit så mycket snack och så lite verkstad. Den andra delen av det här var ju riskperspektivet, det är ju då att det finns ju affärsmöjligheter också. För man kan säga att för företag så är det inte odelat negativt att det finns en massa problem i världen. Stora problem i världen innebär ju också att det finns krav och behov av lösningar som företag då kan leverera. Så uppsidan om man tittar på klimatfrågan till exempel, det är att den driver ju enorma just nu systemförändringar i världen. Hela energisystemet håller på att ställas om till att bli hållbart. Hela transportsystemet, hela jordbruksproduktionen, hela skogsbruket, vatten- och avloppssystem, hälsovård. Vi får nya sjukdomar i takt med klimatförändringarna. Det kommer nya parasiter hit som inte vi har haft förut. Det kommer värmeböljor som man ska hantera och så vidare. Allt det där ställer ju krav på en utveckling där den som har lösningarna också naturligtvis kan bli en vinnare och ställa framåt. Och här har vi också behov som kommer finnas under lång tid kan man säga, utifrån att vi har sådana gigantiska problem. Det är också så att det finns liksom, så att säga, mer mjuka krav som ställs från att människor har nya värderingar. Man kommer med mer krav på att företagen har just etik och moral och är ansvarstagande. Det kommer en efterfrågan för produkter som är hållbara, bevisligen hållbara i någon bemärkelse, som har miljömärkningar och annat. Allt det där skapar möjligheter för företag. Jag kan ta lite exempel på konkreta sådana affärsmöjligheter. Det här är en bild som visar, den här droppen visar hur mycket energi som produceras utav en vanlig förbränningsmotor, en bilmotor. Utan den energi som produceras i en bilmotor så går det mesta bort som värme. 86% utav det bränsle man stoppar in i förbränningsmotorn når aldrig hjulen. Det är en extremt ineffektiv egentligen motor, en vanlig förbränningsmotor. Merparten av resten av energi går åt till att flytta själva bilen. Det är ju den som väger mest. Den lilla röda, ser den uppe, lilla röda toppen på den här droppen. Det är så mycket energi som de facto används för att förflytta människorna i bilen. Så man kan säga att det är den delen av energin som används effektivt. Resten är förlust. Resten är ineffektiv energianvändning. Och för detta har vi då grävt upp jättemycket olja och så vidare, raffinerat och sett till att få ut till bensinmacken för att bilen ska kunna tanka. Och så är det bara den lilla droppen som faktiskt används. Extremt ineffektivt system egentligen, om man tänker på det. Utav bilen, om man tittar på en bils livslängd, hur mycket av den är egentligen produktiv?
Den typiska amerikanska bilen, några amerikanska siffror då, i det här fallet, men det är säkert inte så olikt här i Sverige. Den tillbringar 96% av sin tid parkerad. 0,5% av tiden sitter man i köer, 0,8% av tiden letar man efter parkeringsplats i snitt i USA. Det är bara 2,6% av bilens livslängd som man faktiskt kör bilen och använder till det man ska, komma från punkt A till punkt B. På samma sätt så är vägarna extremt ineffektiva. En väg används under väldigt, väldigt liten tid för, alltså man använder vägens kapacitet under en väldigt begränsad tidsperiod. När det är så att säga folk är hem från jobbet eller jobbet. Resten av tiden så används det inte. Och även under topparna så är vägen till väldigt liten del egentligen full med bilar. För bilen krävs mycket utrymme runt omkring sig. För man ska åka med framförvarande och så vidare. Så vi satsar enormt mycket resurser i onödan kan man säga. I de här systemen. Jämfört med exempelvis i det här fallet om man står på ett tåg eller sånt där man kan packa ihop sig helt som helst nästan. Så är det ett mycket effektivare transportsystem totalt sett. Och lösningar på det här då, det börjar ju komma. Till exempel bilpooler. Det är ett sätt att man delar bilen, det funkar i storstäderna då. Kanske svårare när man bor ute på landsbygden. Men i storstäder kan det gå att ha att man är flera som delar på en bil. Då måste ju inte bara en ha en egen bil, det är helt löjligt. Så de står parkerade nästa tiden. Eller att man jobbar med materialåtervinning. Det här är siffror från Interface, de är världens största tillverkare av textila golv och heltäckningsmattor. De började jobba mitt på 90-talet väldigt aktivt med miljöfrågor och de jobbade också med att mäta det här med hur mycket återvunnen råvara har i sin produktion. Det tog lång tid innan de lyckades så att säga komma dit hem i sin utveckling att de kunde använda återvunnen råvara, för det fanns inte. Men sen kan man se hur snabbt det ändå har gått. Från över 2000-talet här till nu när de har 50% av råvaran som är antingen återvunnen eller att den är baserad på, alltså biologiskt baserad, inte baserad på olja. För de vill i stort sett bli fossilfria kan man säga som företag. Det är också ett sätt att effektivisera. Man använder mycket mindre energi när man använder återvunnen råvara. Och ett ytterligare sätt som är stort just nu, det är byggnader, passivhus till exempel. Här är ett exempel på sådana. När man genom isolering ser till att man inte behöver använda så mycket värme. När man inte behöver stoppa in så mycket energi från början därför att man isolerar bättre istället. Till att inte den energi man stoppat in kommer ut lika enkelt. Passivhuset som här hus som i princip värms på våra egen kroppsvärme och köksapparater. Som inte behöver en massa extra värme. Det är några exempel på sånt som händer här och nu. Och som utvecklar de här branscherna också. Andra frågor då, förutom det här med energieffektivisering, det är ju hur vi producerar energi. Det här är en kurva som visar kostnaden för vindkraftsel, hur den har sjunkit från 1980 och fram till nu. Och här ser man ju hur vindkraftselsproduktionen har varit obefintlig in på 2000-talet. Och sen har den dratt iväg, när man väl har kommit ner hit ner när det börjar bli ekonomiskt intressant, så drar det iväg och blir en enorm ökning av vindkraft, därför att då blir det plötsligt ett ekonomiskt intressant alternativ. På motsvarande sätt så har vi solel. Det är samma kurva när priserna, det har ju inte pågått lika länge då, men när priserna väl kommer ner så drar det igång och man börjar få en industriell skala på det också, så gör att priserna kan sjunka ännu mer. Man får den här lärokurvan som är väldigt positiv. Och det händer inte minst, det här är siffror från USA, det händer mycket i USA. I Kina är jättestora på alternativ energi. Tyskland just nu, har siffror här från Tyskland, deras stora energiomställning, man bara ska ha förnybar energi har de tänkt sig. Det händer väldigt mycket ute i världen inom energiområdet just nu. I Örnsköldsvik också. Ja. Vi lägger solpaneler på sjukhuset idag. Ja men se där, det var ju perfekt att stå här och säga det idag. Ja. Och jag vet att just i den här regionen så är det ganska långt fram också. För det jobbar med sånt här. I Stockholm sitter folk mest och skiftar papper, men här finns det faktiskt företag som producerar sånt. Bland annat tror jag solpaneler. I Tyskland så nu så har man kommit fram till att nästan 6% av totala elproduktionen är från solpaneler just i Tyskland. Tyskarna har ju också köpt upp många bra patent från Sverige. Sverige har legat långt fram inom forskning inom just solceller. Men patenten har i hög grad köpts upp av Tyskland och Japan, kan man säga.
företag i Tyskland och Japan. Inte från svenska företag. Det är lite tragiken i Sverige. Vi är skitduktiga på forskning. Men vi är inte lika bra på att kommersialisera och utveckla. För vi har inte riktigt kapital här. Det är ett problem som vi har. Vad tror du att siffran är för Sverige när det gäller solelsproduktion? Hur mycket av vår elproduktion kommer från solceller idag i Sverige? Någon som vet? 1%. 1%? 0,03% kommer från solel i Sverige. Nu har vi lite bättre förutsättningar för vattenkraft och kärnkraft annat än vad tyskarna har. De skulle lägga ner sin kärnkraft. Men alltså, det är ändå så att i Sverige ligger inte i framkant. Kan man väl konstatera. Och vi har också konstiga regler som att man ska betala energiskatt om man är villägare. Ska försöka sälja tillbaka någon el till energibolaget. Liksom, det kommer en massa sådana här rena sådana problem som man har gjort för Tyskland. I Tyskland har det gått så långt att man har liksom översubventionerats, ska jag säga. Jag fick höra en story häromdagen att en svensk stor tillverkare utav motorer säljer motorer till en tysk som alltså sån här typ lastbilsmotorer, industrimotorer som använder dem för att stoppa in biodiesel som man får genom att man rötar tyskt hö och så gör man biodiesel utav det. Och så kör man, så producerar man el med de här, sätter dem till en elgenerator och producerar el. Det är extremt ineffektivt. Men det funkar tack vare de tyska subventionerna. Man kan säga att rent statsekonomiskt i Tyskland så är det väl inte en lysande system. Men de samt åstadkommer väldigt mycket. Om man tittar då på lösningar med energiproduktionen och vad som händer där så kan vi ju konstatera att hela transportsystemet just nu befinner sig i en jätteomvandling. När vi får till exempel laddstolpar och elbilar. Som byggs upp. Till exempel runt Åre, Östersund har satsat mycket på det här. Och i storstäderna. Svårigheten med elbilar är att de går inte så himla långt upp på en laddning de flesta av dem. Så att man behöver ha många laddstolpar och så vidare. Så det är i sin linda, men det är en utveckling som sker. Och sen har vi då, som är intressant här inte minst, konkurrens från pappers- och massaindustrin som vill sälja sin svartlut. Och göra metanol utav det, eller etanol. Och köra bilar. Det har inte riktigt kommit lika långt kan man säga. Särskilt inte det här med metanol, men man ser framför sig en framtid där svensk skogsråvara kan bli en stor resurs också som bilbränsle. Därför att vi behöver få avsättning för skogen när man inte läser lika mycket tidningar längre. Så det där är ju en utveckling som är jätteintressant. Och här plötsligt börjar ju också pappersbruken konkurrera med elbolagen på något sätt. Alltså om vem kommer vinna? Vilka teknik kommer bli ledande som drivmedel? Och vilka system blir ledande? För det är inte bara bilen som sådan, utan det är hela tekniken och systemen runt omkring. Det finns ju de som tror att vi kommer att ha liksom elektrifierade motorvägar där bilarna laddas under gång så småningom. Vi vet inte. Men det sker just nu en enorm utveckling där hela de här stora systemen är i sväng. Och det är klart att där finns det öppningar för de som tänker nytt. Och som hittar de här bra lösningarna. Och lokal elproduktion är jättespännande. Det händer mycket nu. Elon Musk som är en sån här superentreprenör, han som grundade elbilsbolaget Tesla bland annat. Och han har också något bolag som skickar upp rymdraketer. Han har ju ett bolag som heter Solar City som gör såna här solpaneler och har liksom en affärsmodell kring det. Där de tar solpaneler och erbjuder i princip tror jag kostnadsfritt till villägare och vilka det är som har stora tak. Och sätta upp dem på taket, kanske mer industrifastigheter. Mot att då hans bolag får en stor del av den elen som producerat av solpanelerna. Och så får den här lilla ägaren eller vilka det är el till sitt behov så att säga, får det täckt. Så att plötsligt kan man få sätta upp ett elbolag här lokalt och koppla ihop det här. Och kringgå de gamla monopolföretagen, sen de vanliga energibolagen. Det här utvecklingen som sker just inom energiproduktion kommer ju på sikt hota den affärsmodell som finns idag. Men man ska ha jättestora kraftverk där man producerar väldigt mycket energi som man ska skicka i ledningar där det är enorma transmissionsförluster. Hela ABBs framtid kanske är hotad. Det är ju deras stora affär att bygga med transmissionssystem. Eller de stora elbolagen som har stora kraftverk. När det kommer sådana här lokala, regionala produktionssystem som kan liksom lite kringgå det där. Där man som bolag, ett traditionellt energibolag, är fastbyggt i väldigt stora system som är väldigt kostsamma. Men parallellt till det är det ju telebolagen med alla dessa kablar, kopparkablar man grävt ner och så vidare som idag blir mer eller mindre värdelösa på grund av att man istället använder radiovågor
för teletrafiken till stor del. Så det här är ju lite biten av omställningen. Det är, man får se på två sidor av det här myntet. Det är både möjligheter men också enorma affärsrisker för de befintliga bolag och leverantörerna som man behöver förstå. Man behöver greppa lite, vart har utvecklingen vägen och fundera på hur kommer det påverka oss? Hur kommer på sikt, jag tänker sådana som Telia som för inte så himla länge sedan satsade jättemycket på att bygga fibernät. Och såg den stora framtiden, där historiskt sett har man tjänat jättemycket pengar på att ha lagt nät där man är monopolist och tjäna pengar på det. Och den affären blir inte alls så lyckad som man hade tänkt sig. Därför att de pengarna fanns inte längre när det kommit ny teknik. Precis det hände just nu inom energibranschen, det kanske kommer bli ännu större än vad det varit inom telebranschen, den omställningen. Och det finns också andra frågor som krävs av lösningar. Till exempel den här vattenbristen. Det här är en karta över vattentillgång i världen. När man lite glömt kan säga att uppe i norr här har vi jättemycket vatten tillgängligt. Sötvatten som man kan använda för jordbruk. Och så här i söder så har vi inte det. Där har vi dåligt med vatten. Var sker den stora ekonomiska utvecklingen? Vilka ska vara motorerna i den ekonomiska utvecklingen tänker vi i världen? Ja, men de är ju här. Det är Afrika till exempel, Indien, Kina. Det är där vi ser att utvecklingen ska komma och där den kommer. Och det betyder ju att man på något vis behöver man lösa det. Hur ska man lösa det här med vattenbristen? För att de kan inte importera allting. Alltså jordbruksproduktionen idag, hur ska det ske så att säga? För där har vi mycket av vårt råmaterial överhuvudtaget, inte bara mat. En massa annat kommer från jordbruksproduktion också. Och då kommer det att lösningar på det. Till exempel det här är ett Linköpingföretag, Plantagon, som tänker att de ska bygga stora växthus, höghus i storstäder. För att försörja en växande befolkning med närodlade grönsaker. På plats i Shanghai och Tokyo och sådana städer. Jag tror inte de har byggt något sådant här än, men det finns i alla fall på ritbordet. Eller det här som, jag tror att en del bolag i Övik också är lite involverade i, det här Symbiocity. Det är liksom ett försök att förpacka svensk miljöteknik för export kan man säga. Där man visar på goda systemlösningar. Det stora flaggskeppet vi har, det är Hammarby Sjöstad i Stockholm. Det kommer delegationer från olika håll i världen och tittar på smarta miljötekniklösningar. För att i Sverige kan man säga att vi generellt sett är rätt dåliga på spetsteknik. Vi är sällan de spetsigaste mot spetsteknik om man säger så. Men däremot är vi duktiga på att bygga system. Vi är duktiga på att bygga systemlösningar som funkar. Fungerande vatten- och avloppshantering, fungerande sophantering, fungerande energi tillförsel och så vidare. Och får det där att hänga ihop. Och det har man då börjat, har man insett, så att Exportrådet för några år sedan tog fram det konceptet Symbiocity. Det står Sustainability by Sweden som man då försöker sälja. För att liksom lyfta fram det här värdet och hitta exportmöjligheter. Jag tror man gör det också till stor del. Just inom det här. Det är jätteintressant. Det sker liksom, det finns stora möjligheter säkert här. Som redan nu, idag, realiseras av de svenska stora teknikkonsulterna eller andra så här bolag som jobbar med till exempel, vad heter de, Envax som jobbar med sophantering och såna här grejer. Just i de här växande storstäderna, det finns sådana enorma problem som de måste lösa. Och det är inte bara de här hårda frågorna kring miljöteknik som det är så lätt vi ska prata om utveckling och produkter. Det är också mjuka frågor kring hur tycker och tänker folk. Det här med ändrade värderingar. Idag så kan man ju tydligt se att väldigt många konsumenter och i alla åldrar skulle jag säga bryr sig om hållbarhet, miljöfrågor, socialt ansvar. Man tycker det är viktigt. Det är en viktig värdering. Och man kan se att tendensen är att det blir allt viktigare för de som söker jobb idag. För att vara en attraktiv arbetsgivare så ska man kunna visa upp att man på något vis bryr sig om samhället. Det är fler och fler som ställer sig frågor om det och tar det som självklart. Att en arbetsgivare ska vara socialt ansvarstagande, ta miljöansvar och så vidare. Det är viktigt för att attrahera rätt kompetens. Men det blir allt viktigare. Och det där spelar ju också över i företag hur man behöver anpassa sig, hur man behöver jobba. Att man gör det på riktigt, så att säga. Hela kedjan. Och att man jobbar med sådana här produkter som till exempel miljömärkta och rättvisemärkta och annat. Både för konsumenten också för att markera för de egna anställda kanske, att man verkligen jobbar i hela linjen, hela kedjan. Det finns en massa sådana olika märkningar. Och om man ska säga drivkrafterna då för företag när det gäller hållbar affärsutveckling, det är då att
Man får nya krav på sig också från finansiärer som kräver att man ska vara hållbar. Man har värderingsgivna medarbetare och man har ökande energi- och råvarupriser som kommer in här som man behöver hantera på något sätt. Och i andra ändan när det gäller kunderna så har man nu tilltagande grad värderingsgivna kunder som ser också att det finns möjlighet att köpa miljömärkt och rättvisemärkt och annat och kräver att göra det. Och man har också politiskt styrda marknader. All den här energitekniken och miljötekniken funkar ju så. När det introduceras på marknaden så är det nästan alltid politiskt styrda incitament. Antingen att man försöker skatta bort de dåliga alternativen eller att man ger subventioner åt olika slag. Så att det här med politiken är extremt viktig för ny teknik inom framförallt miljöområdet om det ska bli lyckosamt. Och att man har förståelse för det politiska perspektivet. Vi har också frågan om det är så att konkurrenter som utvecklar hållbara produkter så kunderna kan välja deras istället. Eller nya substitut som helt och hållet förändrar spelplanen. Typ att det kommer elbilar och el istället för drivmedel som säljs i bensinmackan. Som blir ett substitut som man behöver förhålla sig till. Och det sker ju eller när solelpaneler, lokalproducerat el, plötsligt blir ett alternativ till att köpa in el från energibolaget. Det är också sådana här stora förändringar som sker som man behöver hålla sig till som företag och fundera igen hur påverkar det oss. Och sammantaget kan man säga att de som blir vinnare här är de som förmår att både ha ett högt ansvarstagande, att förstå riskerna, hantera riskerna och samtidigt vara innovativa och förstå så att säga, vilka möjligheter som finns. Och jag ska säga att det är få som lyckas med det. För jag tror det funkar så här lite grann med företag, det är som med järnhalven, att man har liksom en, antingen är man liksom en riskdriven typ, ett riskdrivet företag som förstår riskperspektivet, och då jobbar man med mycket ansvarstagande, man blir så här lite ansvarstagande byråkrat. Eller så är man så här som bara visar möjligheter. Typiskt entreprenör som ser nya möjligheter hela tiden, och som drivs av det, men som inte funderar över det här med risker och ansvarstagande. Som den här mer klassiska körsörryker. Jag skulle säga att det är väldigt få som lyckas ha någon balans mellan de här järnhalvorna och lyckas att säga förena de här två sakerna, att både vara ansvarstagande och se möjligheterna till nya affärer. Några bolag som jag tycker lyckas ganska bra med det här, det är till exempel Toyota, Unilever, det här stora konsumentföretag som äger GB-glass till exempel. Patagonia gör fritidskläder, Good Food Market är en sån här amerikansk dagligvarukedja som bara har Kravmärkt, mat och liknande. Interface som jag nämnde, de här golvtillverkan. Natura, ett asylianskt kosmetikaföretag som jobbar med sån här home party, hemförsäljning. Och så jobbar jättemycket med socialt ansvarstagande genom de här mest unga tjejer de anlitar som säljer deras kosmetika. De jobbar med deras familjer och deras byar för att utveckla deras hela så att säga, välfärd inom deras samhälle. Och de jobbar bara med 100% så vitt jag vet, ekologiska produkter. Och otroligt dessutom ekonomiskt framgångsrika. Jätteintressant exempel på företag som verkligen lyckats med inlämna med hållbarhet och visa att man också blir lönsam. I Sverige har vi sådana som SKF Atlas Copco och de här stora företagen som är duktiga på att se vilka värden man tillför till samhället vad gäller hållbarhet och kunna också förena med sin affärsutveckling. Här från norr har vi Max Hamburgare som också är jätteduktiga på det här och liksom ser sin möjlighet så att säga som hamburgföretag. H&M, IKEA duktiga också. Hordin är lite sån här sportklädestillverkare. Det finns ett antal sådana exempel idag som man kan titta på när det gäller hur man kan jobba för att förena hållbarhet och bygga in det i sin affärsutveckling som är intressant att titta på. Och hur ska man då jobba? Vad ska man börja med? Jag skulle säga en väldigt enkel modell när det gäller just framförallt om man börjar med riskhantering. Det är att börja med att titta hur ser värdekedjan ut. Många företag har liksom koll på sin egen produktion, någorlunda. Men de har inte koll på ledet tidigare, här leverantörsleder och så vidare. De inte leder framåt, kundleden, det måste man också ha koll på. Om man ska förstå vilka risker det finns i verksamheten. Det som ligger utanför det egna företagets juridiska gräns. Man behöver analysera riskerna och fundera över vilka är stora risker för oss och vilka är små risker. Och man behöver avgränsa sitt ansvar, bestämma liksom vad går vårt ansvar och då ta med intressentperspektivet i det här. Fundera på vad tycker andra att vi är ansvariga för? För det håller inte längre att bara tänka legalistiskt och juridiskt och tänka liksom att det här kan vi liksom rent strikt juridiskt behandla. Utan vi
man måste idag tänka mycket bredare. För i en global värld så finns det inte någon global lagstiftning. Företag måste sätta sina egna regler. Därför att de hålls ansvariga av folk inom helt andra länder och världsdelar. Och det är inte legalt ansvar. Det är liksom varumärkesansvaret, varumärkeslöftet det handlar om. Det måste man ha koll på. Man måste jobba med intressentdialog, man måste jobba med sådana här system som miljöledningssystem, kvalitetssystem, andra typer av systemlösningar för att ha, liksom, kunna på ett effektivt sätt jobba med sin riskhantering. Och man behöver inte minst jobba med ledarskapet och värderingarna internt. Ledarskapet idag, skulle jag säga, i det här perspektivet är bristfälligt i många företag, för att man har företagsledningar som lever kvar i hur det var för 30 år sedan eller 20 år sedan. Även folk i min ålder och yngre som inte har hajat riktigt hur utvecklingen har gått i världen och vilka krav som ställs idag på företag. Man måste jobba jättemycket med interna ledarskap. Och tittar man då på den andra sidan, det här med affärsmöjligheterna, så behöver man jobba på samma sätt och kartlägga sitt värdeskapande. Vilka skapar vi värde för? Vilka värden skapar vi? Och fundera också, vilka behov möter vi? Vilka affärsmöjligheter finns det kopplat till det här? Och då ska man vara klar över att det inte är säkert att det är några stora affärsmöjligheter bara för att det är stora behov. Man kan ta till exempel när man har jobbat med malariavaccin och sånt, där det inte har funnits någon som har haft betalningsmöjligheterna. De är helt och hållet beroende av Bill Gates och sådana som går in och betalar. Alltså det finns många marknader där man idag har problemet att det finns ett stort behov, men det finns inte en efterfrågan. Det vill säga att man också har pengar att möta det behovet. Så man måste vara klar över hur hänger behov och efterfrågan ihop. Och man behöver integrera värdeskapande när man tittar i sin affärsplan. Alltså hur ska vi jobba på både att skapa värden och få bättre affärer? Man behöver få det att hänga ihop. Och jag skulle också säga att man måste jobba med riskerna först. BP som jag nämnde då, de gick ut och liksom slog på stora trumman att det skulle bli morgondagens energibolag och alltihopa där. Men de jobbar ju aldrig med sin risksida. Och då står man ju där sen. Och med brallorna nere på något sätt. Man behöver ha koll på riskerna innan man börjar prata för mycket om det här med värdeskapande, tycker jag. Så sammanfattningsvis kan man säga att kraven på hållbar utveckling påverkar alla företag och alla branscher på olika sätt. Man behöver analysera hur hållbar utveckling påverkar just din bransch och ditt företag. För det är olika för alla. Man måste hantera riskerna, man behöver titta på affärsmöjligheterna och man behöver börja nu. För framtiden är här nu. Det är ingenting som kommer imorgon. Det är här och nu som man behöver göra detta. Imorgon är det för sent. Och jag kan också rekommendera min bok som finns här ute. Om man vill ha den så kan man skriva upp sig på en lista och ta ett ex. Som innehåller lite mer utav det som jag pratat om här nu. Lite mer detaljer kring det. Exempel. Och jag vill också ha ett citat från Astrid Lindgren. Apropå varför man ska jobba med hållbarhet. Men då sa Jonathan att det fanns saker som man måste göra även om det var farligt. Varför då, undrade jag. Annars är man ingen människa utan bara en liten lort, sa Jonathan. Jag hoppas att det inte sitter några små lortar här inne. För jag tror att det som är viktigt att se också, jag tycker de företag som jag möter, de som på allvar jobbar med hållbarhetsfrågan, alltså, som åt sitt ansvarstagande, det är alltid så att man märker att det finns en vd och det finns andra personer i ledningen, en styrelseordförande ibland, eller ägare, som är besjälad och ser att det här är viktigt. Och som vill göra skillnad i världen. Och som inte vill vara en liten lort. Jag har aldrig mött någon som helt och hållet utifrån ett rent logiskt, som slutligen kommer fram till att det här ska vi göra, och inte har hjärtat med sig. För att det slutändan handlar om, det är någonstans tro. Tro på framtiden, tro på att man själv kan göra skillnad, med egna verksamheter och jobba med det. Och så att säga inte heller bryr sig om de här förståelsepåren som kommer att säga att det där är inte affärsmässigt och det där är inte bra och så har vi aldrig gjort förut. Utan hålla sin kurs. Och det kan vara ganska utmanande ibland. Om man vill ligga i framkant. Det är alltid utmanande att ligga i framkant. Men det handlar lite grann om det här. Det handlar om värderingar och tro. Så, tack! Jag har några minuter över för frågor nu till Loppe. Är det någon som sitter och liksom, där har vi en fråga. Per-Erik Karlsson heter jag, jobbar på energikontoret här i Sand. Jo, jag håller med om din sammanfattning. Alla har det här ansvaret på hållbarhet. När dina exempel och dina ingångar är mycket från större företag som har resurser och klös och
ett stort marknadsvärde då, va? Men de här mindre företagen, de jobbar kanske på en målarfirma som jobbar här i Övik med omnejd. Hur ska de tänka? Hur kan de ta till sig det här? Har du några tips på det? Ja, jag skulle säga att det är egentligen på samma sätt där. Fundera över vad är det för ansvar som vi har? Till exempel målarfirma som använder målarfärger. Man funderar över vad innehåller de färgerna? Finns det ett bättre alternativ? Kan vi upplysa kunderna om vad som är det bästa alternativet? Kunden kanske har en uppfattning om att det ska vara en färg som är oljebaserad och inte alls lika miljömässigt bra som andra alternativ som finns. Så man kan skaffa sig kunskap. Det behöver inte vara så märkvärdigt egentligen. Det där. Jag har jobbat med affärsutveckling för en mängd mindre företag. Som är sådana här entreprenörer som har liksom haft det gröna startupbolag kan man säga. Vars stora problem är att nå marknaden och komma ut mer och få utveckling. Och man kan ju säga att man kan göra väldigt mycket även med väldigt litet företag. Utifrån där man är. Och små företag har också bättre kontroll över sin verksamhet. Och stora företag har ju gigantiska problem att ha kontroll över sin verksamhet. Det är jättesvårt. Ett litet företag, man kan ju prata med Pelle och Kalle och Stina och vilka det är direkt. Va? Man kan sitta vid fikat och prata om värderingar och sånt där. Så att små företag, ska säga, jag jobbar också en hel del med att titta på små företag som inleder samarbete runt om i världen globalt. I samarbete med Swedfund, med starten diskussionsbolag. Och där ser man ju också att de kan göra väldigt mycket, inte minst utifrån att de är mycket närmare. Också till sina leverantörer och till sina kunder och så vidare. Det är mer personligt. Så alla kan definitivt jobba med det och det mindre företag behöver kanske inte heller införa alla de här tunga ISO-systemen och grejerna. Utan man kan jobba enklare. Så man kan göra jättemycket. Det handlar mest om att ha viljan och börja läsa på och skaffa kunskap. Tackar. Vi har en fråga hos Claes först. Jag funderar på det här med affärsmöjlighetssidan. Ser du någon skillnad på företag som jobbar mot andra företag, business to business, och de som sitter direkt på slutkonsument i lätthet att skapa affärsmöjligheter? Absolut, det gör jag. Därför att de som är konsumentnära, de ser ju trenderna mycket tidigare, skulle jag säga. I alla fall menar jag inte den. De är de som först uppfattar, det är ingen slump att det var dagligvaruhandel som började i Sverige med det här med miljömärkningar och sånt. Och sen kommer det till de som levererar direkt till dagligvaruhandeln, de här typ Coca-Cola, sådana här företagen som har produkter direkt i. Och sen kommer det småningom till deras leverantörer. Medan business to business är ofta svårare. Där ser man väldigt tydligt att det där är ofta de stora företag som går ut liksom och pekar och säger att vi ska göra så här. Och så fattar man inte riktigt varför, men man gör det för att kunden säger så. Så att, absolut, business to business är... Och sen beror det på, klart, jobbar man med miljöteknik och sånt där så kan man ju alltså, ligga närmare. Men där är min erfarenhet att många som jobbar med till exempel miljöteknik, de ser inte det här med hållbarhet och riskperspektivet och alla de större perspektiven. Man är så insnöad med ett ganska smalt fokus inom just det man jobbar med, inom just det området. Och rent tekniskt fokus. Det är en utmaning som många har det här. Man behöver ju se lite bredare. Så. Vi hade en fråga till här framme. Ja. Ja, en fundering kring, alltså mycket av det här handlar ju om förtroende och så vidare. Och jag kan ta som ett exempel, du pratar om energiförsörjningen, storskalig mot småskalig, på något sätt är lite inbyggt. Förtroendeövertag för dem som, om man bygger upp på husägarens eget tak jämfört med storskaliga. Om man räknar på det just i det fallet så är de storskaliga alternativen ofta väldigt resurseffektiva. Och jag tror inte man kan säga att det är enorma transmissionsförluster heller. Men möter du den svårigheten också? Liksom den, att kommunicera, att liksom den... att man har olika lätt att få förtroende beroende på vilken affär. Ja, absolut. Alltså jag har suttit själv som chef i en Coca-Cola apropå förtroende. Och där var det ju en enorm utmaning i bara det varumärket hos liksom vissa människor som tycker Coca-Cola är hemskt. Liksom. Det är ondskan på jorden på något sätt. Så att det finns definitivt. Och sen finns det förtroenderisker på olika plan skulle jag säga. För att de stora energibolagen är ju bevisligen skickliga på att leverera sin produkt. Små oprövade alternativ har ju mycket mer att bevisa vad gäller själva produkten, själva kärnan, att det faktiskt kommer el när man vill ha det. Så medan de stora företagen kan ha mer utmaningar i förtroende generellt för varumärket och så vidare, medan det lilla företaget kan ju lättare ha en mer personlig relation. Så att det finns, alltså, jag tror man får se det på lite olika plan. Det är olika dimensioner av förtroende där man är stark och där man är svag. Och så får man jobba, vara medveten om var är jag svag och var är jag stark. Och för större företag kan det också handla om att kunna
bättre beskriva leveranssäkerhet och sådana värden tydligare. Och till exempel är det ett intressant fall när det gäller energi. Kan man säga ett större perspektiv så är det förmodligen vettigt att vi har tung industri i Sverige där man har ganska ren energi. Jämfört med att flytta ut tung industri till länder som har smutsig energi. Och där man producerar energi med fossila källor. Det är antagligen ett sämre alternativ. Och det perspektivet, det globala perspektivet, om man gör då, man funderar över hela det här med risk och värdeskapande och förtroende. Och kunna förklara för folk hur hänger det ihop på totalt. Inte bara liksom vårt perspektiv här i Övik, utan hur hänger det ihop med liksom Kina och Indien och vad det är för någonting. Så där är en viktig fråga tror jag, för många, särskilt på större företag. Nu då, vi har en sista fråga här nu, sen ska vi knyta ihop just det här passet. Varsågod. Ja, när vi köper el och livsmedel, då får vi reda på var det kommer ifrån, om elen är från vindkraft eller sol. Det finns ju alla möjligheter. Hur långt bort är det innan vi får reda på var oljan kommer ifrån vi köper i pumpen? Om det står Nordpolen eller Nigerpolens delta på det? Inte så långt bort faktiskt. Det har ju kommit ganska skarp lagstiftning som gäller biobränslen. Därför att man kräver att man ska kunna redovisa deras hållbarhet hela vägen tillbaka till odlaren. Samma typ av lagstiftning håller på att komma vad gäller fossila bränslen inom EU. Så jag skulle säga att det ligger inte alls långt borta. Jag jobbar precis nu med en omvärldsanalys för ett energibolag där vi tittar på precis det där. Liksom. När kommer de kraven? Hur kommer de formuleras? Och hur ska man liksom hantera det? Så det är inte många år förrän man kommer ha samma typ av... Redan nu så har gjorts upphandlingar där Kammarkollegiet som gör de stora offentliga upphandlingarna har följt upp just fossila bränslets hållbarhet. Så det finns redan nu i någon mån i Sverige. Så det ligger inte alls långt framför. Ja, med det så ska vi tacka dig. Vi tycker att Örnsköldsvik, eller jag tycker, jag kan ju bara uttala mig för mig själv, att Örnsköldsvik och den här regionen med omnejd är en av de mest fantastiska platserna på jorden såklart. Och vi håller nu på att utveckla vår besöksnäring och vill att fler ska upptäcka våran skärgård och vårat inland och allt vad vi har erbjuda. Och önskar dig varmt välkommen tillbaka. Så därför skickar vi med dig lite goda visor som handlar om vårt område och naturligtvis också en skärgårdsguide så du kan hitta hit. Tack så mycket. Varmt välkommen tillbaka och för er.